För att ange tider för hämtning och lämning på fritidshemmet med en smartphone behöver du ladda ner appen Schoolsoft. För att kunna logga in i appen Schoolsoft behöver du också ha tillåtit det via en webbläsare på ditt Schoolsoft-konto. Inne i Schoolsoft-appen finns det lite olika menyval du kan göra. Du kan se kalender, du kan anmäla frånvaro till skolan. Du kan se notiser. För att använda funktionen hämtning och lämning till fritidshemmet kan du inte använda dig av de färdiga menyerna i appen. Schoolsoft har ännu inte utvecklat de funktionerna. Istället behöver du gå in i webbversionen via appen. Det gör du genom att trycka på konto. Du väljer sedan det barn som du vill ange hämtning och lämningstider för genom att trycka på barnets skolnamn. Du kommer då till webbversionen där du kan trycka på de tre strecken för att få fram menyn. Leta upp rubriken hämtning och lämning och klicka sedan på mina tider. Där inne väljer du den vecka du vill lägga in tider för. Du lägger sedan in tiderna i rutorna vilken tid barnet lämnas till fritids och vilken tid barnet hämtas från fritids. Du kan ange olika tider för olika dagar. Är det dagar som barnet inte ska gå på fritids så lämnar du fälten tomma. Observera att du kan välja att antingen ange tider för en enskild vecka eller att ange tiderna för flera veckor. Du kan ange ett veckospann genom att exempelvis skriva vecka 35 till 40. Tiderna kommer då gälla för alla veckor som du har angett och trycker sedan på spara. Efter att du lagt in dina tider så kan du även gå in och redigera en enskild dag för att exempelvis ange att barnet inte ska vara på fritids den dagen, eller om du vill ändra tiderna. I det här fallet vill jag ändra tiden för tisdag vecka 37. Jag går då in på vecka 37 och tar bort de tider där jag vill att barnet, i det här fallet, ska vara ledigt. Jag anger i fältet, kommentar från vårdnadshavare, ledig. Och trycker sedan på spara. Vid frånvaroanmälan till fritids så kan man inte använda sig av den frånvaroanmälansfunktion som finns för skolan eftersom att då blir barnet bara frånvaranmält till skolan. För närvarande behöver du alltså gå in i webbversionen av Schoolsoft via appen. I webbversionen kommer du välja de tre strecken för att få fram menyn. Du klickar sedan under rubriken Närvaro på frånvaroanmälan. Du väljer den vecka det gäller. och klicka sedan i att ditt barn kommer vara frånvarande från skolan men också från fritids, om så är fallet.